Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon som ser i titeln så ska jag rita av en av era teckningar. Men innan jag berättar vem det är, så följer inte du mig på Instagram kommer en bild som du kan scanna här. Och följer inte du mig på Snapchat kommer en bild som du kan scanna här. Vill du inte scanna de här två bilderna så går det lika bra att skriva namnen som står på bilderna. Så jag tycker vi rullar introt och sen berättar jag vem det är jag har valt som jag ska rita av en teckning av. Så jag tycker vi kör, så nu kör vi! Så den teckningen som jag ska försöka efterlikna eller typ rita av, jag vet inte riktigt vad jag nu kallar det här, är då Tim. Och han kanske ni känner igen från mina reagerar på era teckningar. Jag har haft med honom i någon sån video, jag vet inte riktigt vilken video det är, men ni får här i ett kan ni klicka på den serien eller vad det nu är för någonting. Och den bilden som jag tänkte rita av honom kommer här och är på Ariana Grande. Och ni kanske har sett det i thumbnailen. Och innan jag börjar den här videon så vill jag bara säga att det här inte är en video där vi varken ska jämföra mig eller Tims teckning. Vi ska inte se vilken som är bäst, vi ska inte jämföra, vi ska inte göra någonting. Det är bara, han har sin konst, han har sin stil att rita, jag har min stil att rita. Och jag är inte bra på att rita i gråskalor, han är jättegrym på att rita i gråskalor. Så att vi vet redan här nu att han kommer vara mycket bättre än min, men vi liksom båda är bra på sitt sätt. Så inga kommentarer, och i den här videon får ni inte betygsätta heller. Eller ni får göra det, men ja, min teckning får ni i alla fall betygsätta, men inte hans, och ni får inte säga vilken som var bäst. Men ni får väl betygsätta min teckning om ni så vill. Jag vill bara säga att de här videorna är inte att jag ska liksom säga att jag är bättre än någon eller tycka att den är bättre än jag, utan det är mer för att det ska bli en underhållande video till er. Ni ska tycka att det är kul, ni som ritar, ta del av kanalen, och ni får liksom vara med i mina videos. Förstår ni vad jag menar? Så inga hat, ingen jämförning och inget så här, den var bäst, bla bla bla. Nej, jag kommer ta bort alla såna kommentarer, okej? Okay? Så jag tycker vi börjar videon, så helt enkelt. Jag ska först och främst säga att jag är inte bra på att skissa, absolut inte. Så det ni ser nu är ju katastrof, men det är inte det vi ska lägga fokus på. Skissningen är liksom bara en grund för att du ska veta vad du ska göra, vissa grejer och så. Så att mina skissar är inte legendariska, men de funkar. Sen så vill jag bara säga att jag kommer inte rita i blyerts, för att jag kan inte det, okej? Okay? Jag kan inte det. Har ni inte sett min jag testar rita i blyerts, så kommer den videon här uppe. Men jag tänker i alla fall testa mig på panpastell, som är min nya favorit helt enkelt. Och jag vill säga att jag är inte bra på det. Det här är typ min femte teckning som jag ritar med det här. Så att var snälla i kommentarsfältet, kommentera inget dumt. Jag vet att det inte är jättebra och inte jättebra, nej. Men i alla fall, jag väljer att använda panpastell, gråskalor av alla möjliga färger, av alla möjliga skalor i grått. Och helt enkelt bara försöker få det att efterlikna Ariana Grande som möjligt. Mitt syfte är inte att jag ska efterlikna Tims bild så mycket, eller Tims teckning så mycket som möjligt, utan min eftertanke när jag ritade den här så var att efterlikna originalbilden så mycket som möjligt och tolka den till min egen. Förstår ni vad jag menar? Så det är liksom, jag ska tolka samma bild som mina följare har gjort fast göra det till mitt eget. Så det är inget jag ska liksom så här rita av exakt så som ni har gjort, utan jag ska tolka samma bild fast till min egen. Det är så konstnärer gör, tror jag. Jag har ingen aning. Men i alla fall, så ni bara vet det, att jag försöker inte efterlikna Tims bild, men jag har hans bild i åtanke när jag ritar. Så helt enkelt, vi kör här gråskalor. Jag gör massa grejer, använder den här lilla saken som man kan köpa när man använder panpastell. Och för er som inte vet vad panpastell är, så i videon någonstans typ ovanför mig så syns små runda paletter. Det är panpastell, och det är typ så här pastell fast de är inte, alltså de som en liten palett istället för en penna eller krita eller pastellgrejsimojs. Jag vet inte, jag har ingen aning, jag är inte så bra på pastell. Det här är liksom nytt för mig, så att alla som ritar i pastell kommer hata mig nu. Men i alla fall, så jag försöker bara få det att efterlikna bilden så jättemycket som möjligt. Och sen så vill jag bara säga att ja, den är inte perfekt, den är inte 100% bra. Det här är liksom nytt för mig att ett, färglägga i gråskalor, två, panpastell, tre, ja. Så att det här är inte liksom min cup of tea, som man brukar säga.
Men efter jag har lagt pan-pastell, liksom själva basen, så använder jag mig av Faber-Castell Polychromos. Eller jag vet fortfarande inte hur man uttalar det namnet på de här pennorna. Men det är i alla fall de här pennorna som typ de flesta ritare brukar använda. Ser ut så här. Och nu tänkte jag att jag har inget mer att säga, så ni får ett litet avbrott här från mig. Och så får ni fortsätta kolla. Sen kommer jag till slutet när jag har ritat klart den här teckningen och berättar vad jag tycker om hur resultatet blev, vad jag tycker att min teckning gav för feeling, eller vad min teckning fick för betyg från mig. Så nu börjar vi närma oss slutet här, och jag tycker ändå, handen på hjärtat, för att inte ha ritat så jättemånga gånger pan-pastell i gråskalor och så vidare, så tycker jag ändå att det blev, alltså från min sida och från mina kunskaper som jag vet, så blev det ändå ganska bra. Om vi jämför här, nu vet jag inte hur vi skulle jämföra, men man får jämföra med sina egna teckningar, okej? Okay? Men om vi jämför med den Ariana Grande-teckningen som jag ritade i somras, som kommer en liten video här uppe. Den videon ritade jag i somras, i juni. Och då var det min andra, tredje kanske, fem, jag vet inte hur många sådana där jag ritat. Men det är alltså ett halvår sedan jag ritade den här, alltså min första sån. Så om vi klipper in den här. Och så ser ni de här två teckningarna jämfört med varandra, så ser ni ju ändå att jag har blivit mycket bättre på att skugga med pan-pastell. Och ni får jättegärna kolla in den videon för att se hur jag verkligen gjorde den här teckningen. Men om vi jämför med de teckningarna, så ser ni i alla fall att jag har blivit mycket bättre. Och även fast jag inte har tränat så jättemycket mellan de här två teckningarna, så kollar jag väldigt mycket på ritvideos och man lär sig hur andra ritar. Och så tar man liksom efter det och gör till sitt eget. Förstår ni vad jag menar? Så från mig så får ändå den här 8. Alltså det är mycket för att vara jag, det är mycket för att ge betyg från mig själv till mig själv. Men som sagt, ni får jättegärna ge, om ni vill, betyg på min teckning, vad ni tycker. Och sen så får ni jättegärna gå in och följa Tim på Instagram. Jag kommer lägga en länk här nere i beskrivningen, så det är bara att gå in och följa. Och sen så skulle jag bli jätteglad om ni gick in och gav honom lite kärlek, lite pepp, gillade hans bilder och så vidare. Så det var den här videon, hoppas att du tyckte om den. I så fall ge en tumme upp och kommentera här nere vad du tyckte om min teckning. Så du får inte glömma bort att du är bra och fin som du är, och lova att han nu som dig, så ses vi i nästa video. Puss och kram. Hejdå!